Här kommer programmet Toner och tankar. Jag heter Ingvar Holmberg. Trevligt att du vill lyssna på mitt program. Det är ett nytt år och vi har haft lite juluppehåll med programmen. Och det här programmet heter alltså Toner och tankar och går i Norrköpings närradio och i Linköpings närradio som också hörs i Mjölby kommun. Jag heter ju Ingvar Holmberg och är pensionär men också deltidspastor i Pingstkyrkan i Skänninge i Mjölby kommun. Och det är en stor glädje för mig att Linköpings närradio vill sända mitt program för att det ger chansen till människor i Skänningeområdet att kunna höra det också. Temat lite grann på ett nytt år blir det här i början. Lasse Sigelin sjunger sin egen sång Ett helt nytt år. Ett helt nytt år på väg in i framtiden, där allt från igår är sånt som har hänt. Ett helt nytt år som kommer likt gryningen. Vi möter en tid där inget är känt. Så många frågor om vad som ska ske, vad morgondagen har att ge. Vi bär en längtan att någon ska förstå och visa oss vägen vi ska gå. Och jag tror att det är någon som bär, någon som hjälper oss här. Ett helt nytt år på vägen i framtiden, där allt från igår är sånt som har hänt. Ett helt nytt år som kommer likt gryningen. Vi möter en tid där inget är känt. Så många människor det finns på skilda håll, alla spelar vi vår roll. Det finns en framtid som vilar i vår hand, fast den kan vara svår att se ibland. Men jag tror att det är någon som bär, någon som hjälper oss här. Ett helt nytt år på vägen i framtiden, där allt från igår är sånt som har hänt. Ett helt nytt år så kommer likt gryningen. Vi möter en tid där inget är känt. Ett helt nytt år på vägen i framtiden, där allt från igår är sånt som har hänt. Ett helt nytt år som kommer likt gryningen. Vi möter en tid där inget är känt. I det här programmet kommer jag att ha ett samtal med Eva-Lena Pettersson, Norrköping, missionär i Tanzania under många år. Och en av många starka kvinnor som har betytt jättemycket för arbete i missionsländerna. Det är ju ingen hemlighet att i frikyrkan
så var det tidigare inte så lätt för kvinnor att bli erkända och få en plats och kunna arbeta fritt. Och det handlar också om min rörelse, Pingströrelsen, och många starka, begåvade, duktiga kvinnor kanske mötte mycket oförståelse från männen omkring sig, men har gjort ett fantastiskt arbete. Och Eva-Lena Pettersson är en av alla dessa starka, duktiga kvinnor. Jag läser en lite spetsig men väldigt talande dikt av Inga Perder, pastorsfru, författare, som skrev för ganska många år sedan en dikt som heter Eva. Eva, gå ut i hela världen, sa Jesus. Eva och tusen andra modiga evor gick. Jag kan inte tillåta, sa Paulus. Men Eva förkunnade, organiserade, byggde bykyrkor. Gå ut i hela världen, sa Jesus. Han sa inte vilka som skulle gå, männen eller kvinnorna. Eva tog det säkra före det osäkra och gick, blev Herrens vassa spjutspets. Idag finns en församling på 3000 där. Visserligen finns där en mycket manlig pastor, men han gör alls ingenting förrän han uppenbarat det för Eva. Nu ska du få höra en sång till på temat Ett nytt år. Det här är en av mina sånger och inspelad vid datorn, så att det är inte sån här jättebra inspelning. Men texten och musiken är väl ändå värd att lyssna på. Och efter det ska vi höra första delen av intervjun med Eva-Lena Pettersson, sjuksköterska, barnmorska. Och intervjun sänds i tre delar. Min Herre leder mig till livet.
för Jesu fötter, den nya vilar i hans hand. Ett nytt år, ett nytt år, för varje dag har Herren varit med mig, så jag går fram i Jesu namn. Ja, glädjen i programmet Toner och tankar den här veckan att ha missionär och sjuksköterska och barnmorska Eva-Lena Pettersson bosatt i Norrköping. Och när vi drack en kopp kaffe här alldeles nyss så fick jag till min glädje reda på att hon har varit Linköpings pingstförsamlingsmissionär, och därför så är det ju dubbel glädje att vi har en gäst den här veckan som är intressant. Givetvis mest för att hon själv är intressant, men också för många människor både i Linköping och Norrköping. Välkommen Eva-Lena, trevligt att du vill ställa upp och prata lite grann. Tack så mycket för det. Det skulle vara jätteroligt att höra först lite grann om var du kommer ifrån. Är du från Norrköping, är du från Linköping, eller berätta lite om din barndom och första åren. Det är alltid trevligt att höra lite. Ja, men jag är född och uppvuxen i Norrköping och har gått i skolan här. Och sen flyttade jag hemifrån när jag var 19 år och då började jag på sjuksköterskeskolan i Linköping. Jaha. Ja. Var det en treårig utbildning på den tiden? Det var 2,5 år. 5 terminer var det. Mm. Vad blev det efter det då? Efter det så arbetade jag som sjuksköterska i Nyköping. Sen läste jag vidare i Karlstad. Vad då för någonting? Medicinkirurg heter det, den vidareutbildningen. Innebär det att man då kan vara operationssköterska, är det mest så eller? Nej, man kan arbeta på medicinavdelning och kirurgavdelning. Ja. Och, men även under perioden i Nyköping så jobbar jag på intensivvårdsavdelning också. Ja. Efter Karlstad flyttade jag till Örebro. Jaha. Ja. Ja. Var dina föräldrar personliga kristna? Ja, det var de. I vilken församling hade de sitt hem? Jag växte upp med mina föräldrar i Ebenezerkyrkan i Norrköping. Det är en EFS-församling. Ja, ja. Den finns inte nu, men ja, där gick jag i söndagsskolan. Ja, så att du man kan säga att du har varit kristen i hela ditt liv. Ja, det har jag. Ja. Ja. Det är klart att EFS har ju den lutherska dopsynen, men blev du baptist eller pingstvän eller något liknande ganska tidigt eller dröjde det länge? Jag börjar säga så här att jag ville följa Jesus var väldigt tydligt för mig. Mm. Och det bestämde jag mig för när jag konfirmerades i Sankt Johannes kyrka. Mm. Och sen gick det några år, men när jag var 19 så fick jag möta Gud på nytt och då blev jag pingstvän och jag gick på Birgittaskolan då och fick många nya vänner som tog mig med till kyrkan i Linköping, så jag döptes i pingstkyrkan i Linköping. Mm. Mm. Ja. Det här med mission då, för att när jag har träffat dig i pingstkyrkan sen jag kom tillbaka hem till Norrköping efter många, många år i andra platser, så förstod jag att du har varit missionär i många, många år. Men när väcktes det intresset hos dig? Jag arbetade som sjuksköterska på hjärtintensiven och kardiologen i Örebro. Då hade jag gått ytterligare en vidareutbildning. Och jag kände det, jag trivdes väldigt bra med mitt jobb, hade ett bra jobb. Men det fanns en längtan till något mera. Jag ville göra något mer.
Sen, det måste ha varit 73 eller något sånt, 72-73, så läste jag en artikel i Dagen. Och då var det som en blixt från en klar himmel att de sökte efter sjuksköterskor till Tanzania. Mm. Och då visste jag, det här är det som jag ska göra. Det var ett av gensvar inom dig. Ja, annars kunde jag ju bara läsa artikeln. Men det sa, det här är vad du ska göra. Men det tog till hösten 74. Då åkte jag ut för första gången. Ja, men den processen från att liksom känna det här vill jag göra till att åka ut. Vad ska till då? Man ska ju kanske ha en församling som ändå accepterar att man vill göra detta och så vidare. Berätta om den processen, för den kanske är inte så bekant för många. Nej, det var ju inte självklart. Dels så pratade jag med kompisar i kyrkan i Örebro. Och sen kontaktade jag PMU i Stockholm. PMU var ganska nytt då. Pingsmissionens utvecklingssamarbete heter det nu, men då hette det U-landshjälp. Ja. Och jag åkte till Stockholm och samtalade med Petrus Hammarberg. Sen pratade jag med min pastor Sven och Svensson. Och sen blev jag inbjuden till en introduktionskurs på Kaggeholm som ett par tre dagar. Och ja, det var. Sen talade jag också med min chef, avdelningsföreståndaren där jag arbetade. Hon var också troende och hennes syster var missionär i Tanzania. Så jag hade många kontakter så som jag samtalade med. Men det 74 på hösten var jag liksom redo att åka. Men det gällde ju, ja, det var underhåll och att församlingen skulle ansvara för mig och så. Ja. Men var det här i samband med ett slags utvecklingsprojekt, så det fanns pengar, statliga pengar till detta delvis, eller var det helt och hållet församlingsbaserat? Det var både församlingen och PMU. Ja. För det fanns ett behov av sjuksköterskor i hela Tanzania. Ja. Och man sökte efter en sjuksköterska i västra Tanzania. Och PMU skulle stå för lönen, men församlingen måste vara min utsändande och ansvarig lagligt. Då. Men den här kursen du gick på folkhögskolan, var det en språkkurs också i någon mån? Eller? Nej, det var bara förberedelser för hur det är att komma till ett u-land. Språkstudierna fick jag sköta själv per korrespondens. Jaha. Eller vad heter det? Hermodsbrev eller vad så. Det var swahili på, på band. Det fanns på Hermods swahili. Ja, jag kommer inte ihåg vem det var, men jag läste swahili själv med ljudband och så. Hur kändes det då? Är språk något du har lätt för eller? Ja, relativt lätt för det. Och sen, Tanzania har ju engelska som ett huvudspråk. I skolan exempelvis kanske. Ja, och engelska var inget problem för det. Jag har hört någonting om att man fick ha kurser som heter tropikmedicin. Gällde det sjuksköterskor också? Ja, när jag kom hem 76. Ja, det var ju, jag kom hem precis i övergången 76-77, så jag började tropikmedicinutbildning när jag kom hem då. Var det en ettårig utbildning? Eller nej, var det någon, den är 10 veckor. Ja, just det. Och sen så har jag gått, är det en eller två påbyggnadskurser. Jaha, efter det? Ja. En, ja. Ja, när jag har det där i huvudet om tropikmedicin, och jag förstår att det är klart att det är en annan typ av sjukdomar som finns där som inte finns i Europa. Så naturligtvis. Men det är ju universitetsstudier, och där läser man sjuksköterskor, barnmorskor, läkare och tillsammans. Det var en gemensam kurs. Ja, det var det. Ja. Ja. På universitetet i Uppsala.
Men du är barnmorska. När gick du den utbildningen då? Gick jag på 80-talet. Ja, okej. Okay. Ja. Så det var när du hade redan varit ute ett par omgångar kanske i den sedan. Ja, ja. Jag har ju arbetat tillsammans med barnmorskor. Ja. Och som har lärt mig mycket. Och jag upplevde att jag fick ju ansvara för förlossningsvård också i perioder. Och jag kände behovet av att vidareutbilda. Innan vi lyssnar vidare på intervjun så ska vi höra Jan Josefsson sjunga Om jag kan hjälpa någon. Kan hjälpa någon där jag går min väg. Om jag kan glädja någon med min sång om dig. Om jag kan ge åt någon vad du givit mig, blir det mening med hela mitt liv. Åh Gud, hjälp mig tjäna dig så. Gud, hjälp mig tjäna dig så. Att jag kan visa någon vägen hem till dig. Gud, lär mig att vandra din väg. Om jag kan ge åt människor av mitt överflöd. Om jag kan sprida kärlek som han själv mig bjöd. Om jag kan leva livet som en kristen bör, blir det mening med allt vad jag gör. Kan visa någon vägen hem till dig. Gud, lär mig att vandra din väg. Åh Gud, hjälp mig kan visa någon vägen hem till dig. Gud, lär mig att vandra din Här fortsätter intervjun med Eva-Lena Pettersson. Nu backar vi till när du första gången kom till Tanzania. Hur var det? Hur togs du emot? Och hur var det att börja jobba med andra människor som inte förstod språket så bra och så vidare? Ja, kulturchock, vad vet jag, kan jag inte säga att det var. Jag trivdes med detsamma. Tänk, ja. Men jag mötte ju
många svårigheter första året. Och bland annat språket. Då. Men afrikanerna som jag arbetade med, de talade ju swahili och sen stamspråket. Mm. Och jag var helt enkelt tvungen att lära mig så fort som möjligt. De kunde inte engelska de flesta. Väldigt lite. Det här, jag har ju bott i en by långt ut på landsbygden. Ja, ja. Och, men de var väldigt duktiga lärare. För när jag sa någonting, om jag sa fel, så sa de rätt hur det skulle uttalas. Så jag, de hjälpte mig jättebra. Men tyckte du att du ändå hade haft nytta av din korrespondensundervisning och självstudier? Ja, det hade jag. Och jag upplevde väl att efter ett halvår så kunde jag inte lära mig mera själv. Nej, nej. Mm. Utan då gick jag en swahili-kurs i Tanzania. Mm. Mm. Så på en månad tror jag det var. Ja. Är swahili ett språk som är ganska lätt att förstå för oss västerlänningar med vår slags grammatik och kultur? Nej. Är det inte det? Nej, nej. Det är inte uppbyggt helt annorlunda. Ja. Mm. Var det ett sjukhus du kom till eller var det mera som kliniker? Eller, ja, hur såg det ut så att säga? Ja, som jag sa så var det en by långt ut på landsbygden i västra Tanzania uppe i bergen. Aha. Så nästan så långt bort du kan komma där vägen tar slut. Ja, min första tanke när jag kom upp i bergen och fick se byn på håll så tänkte jag, var i all sin dår har jag kommit? Men inte rädsla utan ändå en förtjusning på något sätt. Och ja, det var, man kallade då sjukvårdsenheten för dispensär och klinik. Okay. Mm. Det var en öppen vårdsmottagning och förlossningsklinik och barnavård och mödravård. Var det alltså uppbyggda ordentliga hus för detta? Det fanns instrument och utrustning och grejer där? Ja, de första byggnaden byggdes ju redan på 50-talet. Aha, aha. Och det, missionärerna har ju fått göra så. De har fått bygga efter vad de har haft pengar. Ja. Så den första lilla dispensären eller sjukvårdsmottagningen den byggdes ju på 50-talet. Och sen så har de byggt till. Och på 70-talet så byggdes det en ordentlig förlossningsklinik. Där det också var mödravård och barnavård. Mm. Så byggnader fanns det ju och personal fanns det ju också. Ja. Men de flesta var ju upplärda på plats utav mina missionärskollegor. Mm. Mm. Kändes det att ni kunde hjälpa de flesta som kom och sökte hjälp? Eller var det mycket hopplösa fall ni stötte på? Man, ja, det kan man väl säga. Jag vet inte hur jag ska svara på det. Men dels är det ju helt annorlunda sjukdomar. Tropiksjukdomar. Det är malaria och mycket annat. Men också barnsjukdomar, som mässlingsepidemier hade vi, där barn dog i mässlingen. Mm. Och det tyckte jag var fruktansvärt. Det kände jag att man gör så gott man kan, men på den tiden hade inte vi någon avdelning där vi kunde ha sjuka inneliggande, utan man fick bära barnet till sjukvårdsmottagningen varje dag för behandling. Och hade man långt att gå så är det inte säkert de kom varje dag. Men jag tyckte vi, med de små resurser man hade så kunde man göra mycket ändå. Ja. Men jag tänkte på mässlingen. Det vaccineras väl barn för i alla fall för i Sverige? Ja. Den är utrotad kanske i Sverige, mässlingen. Men när den väl har brutit ut, kan man inte göra någonting då? Jo, ofta följer det ju övre luftvägsinfektioner och lunginflammation och så. Och då kan man ju behandla med antibiotika. Ja. Och när de kom och fick behandling. Och sen,
ofta när barnen blir sjuka och i dåligt skick så kommer också malarian. Ja. Så visst går det att behandla. Ja, för att jag tror att jag hade mestligen när jag var barn, men det beror på vad man har för allmänt tillstånd kanske, ja, när man blir sjuk, eller kan det vara så? Vad intressant. När du kom ut på 70-talet, fanns det redan då levande och stora församlingar där i den här byn eller här området? Ja, Biharro församlingen har ju moderförsamlingen i Biharro by. Men verksamheten var ju över ett stort geografiskt område. Som idag är 5 stora församlingar. Oj, ja. Och när jag kom på 70-talet, då tror jag, siffror, minne. Jag tror att det var ungefär 3000 medlemmar över i det här. I storförsamlingen? Ja, i storförsamlingen, ja. Var det så att ni hade möjlighet och orkade på helgerna besöka församlingar och hjälpa till? Eller hur var standarden? Eller, ja, hur var liksom ditt liv i den frågan? Pastorn och äldstekåren och i Biharro, de tog för självklart att alla missionärer, vare sig vi jobbar i sjukvården eller med evangelister, så skulle vi alltid delta. Vi var åkte på utposter, och även om inte jag predikar så mycket så har jag vittnat många gånger. Så du medverkade i väldigt alltid mycket gudstjänster kan man säga. Alltid, Och det var inte bara i själva Biharro där ni bodde, utan det var i de här olika samhällena runt om kan man säga. Intressant. Ja. Men i början var det på svenska med tolk, eller var det när du hade lärt dig swahili som du talade? Nej, man får förbereda sig och skriva ner på swahili vad man får. Ja. Men tolk måste jag ha i alla fall, för att det var från swahili till kiha. Ja, just det. Okay. Så, Är det någon av dem som du mötte under tidiga år som du fortfarande har så att säga, kontakt med idag, och som du känner det här blev min vän för livet? Det skulle vara intressant att höra. Ja, det är många som jag har arbetat med ända sedan 70-talet som finns kvar. En del har gått i pension, men de finns kvar i byn. Och de har fått barn och de har fått barnbarn. Och jag känner att det är min afrikanska familj. Fantastiskt. Ja. Och när vi nu åker ut och besöker och hjälper till i Biharro, och så kommer de och visar upp sina barnbarn. Eller barn. Så du är som mamma för många, fast du gifter dig aldrig till det. Nej, det gjorde jag inte. Men jag är farmor och mormor. Ja, vad trevligt. Innan vi hör den avslutande delen av intervjun lyssnar vi på Christina Gunnardo som sjunger Just a closer walk with thee. Låt mig vandra nära dig. Jesus.
walk with thee. Var du hemma flera år i sträck i Sverige någonting under de här åren du var missionär? Som regel ett och ett halvt år. Ja. Och arbetade eller läste. Jaha, så att du jobbade och blev liksom kom i takt eller uppdaterade din kunskap helt enkelt inom medicin och så vidare. Jaha. Ja. Ja. Hur många år kan man säga att du har bott ute i Tanzania? Alltså om du lägger ihop dem, har du någon direkt aning om det? Är det 25 år? Jag kom ut 1974 och arbetade regelbundet i perioder fram till 94. Det är ju 20 år. Det är 20 år. Men sen har jag inte räknat i detalj. För då är man ju ute 2,5-3 år. Så man är hemma 1,5 och så. Och sen efter det så har vi ju varit ute många gånger. Ja. Anledningen till att du så att säga åkte hem och blev bosatt i Sverige då 94. Vad var det? För jag menar du var ju inte alls pensionsmässig då, väl? Nej, men arbetet i Bihar, alltså både församlingsarbetet och sjukvårdsarbetet överlämnades helt till afrikanska församlingen, eller afrikansk personal, 97. Okay. När jag var hemma i Sverige. Och då gjorde vi jag och mina missionärskollegor tillsammans med församlingen i Linköping ett avtal att fortsätta och stödja arbetet efter att de har tagit över ansvaret.
med punktinsatser, att ni kom ut några veckor då. Ja, ja. Ja. Och vad gjorde ni under de perioden? Blev det rådgivning och lite sådär mera, eller? Vårt mål var ju att stärka ledarna, både i församlingen och i sjukvården. Eftersom vi själva hade arbetat som ledare i många år, så vet vi hur svår den uppgiften är. Ja, ja. Och där finns inga ledarkurser eller ledarskolor. Nej. Utan och vi kände ju till problematiken och hur stort arbetet var. Så att vi kunde under några veckor delta i arbetet, men också många sammanträden och försöka hitta problemlösningar och framförallt uppmuntra och lyssna. Ja. Ja. Hur lätt var det att bo i Sverige på heltid när du kom hem? Var det en omställning som var lika svår som när du flyttade ut, eller var det en svårare omställning? Ja, när man kom hem till Sverige efter flera år i Tanzania, så det där kulturkrocken kommer, tycker jag. Mera än när du flyttade ut? Ja, absolut. Ja, absolut. Ja. Ja. Kan du analysera lite var skillnaden och vad det var som var jobbigt att komma tillbaka till Sverige efter att ha bott i Tanzania i många år? Överflödet. Bara det här att i Tanzania, där hade man en bilresa på en och en halv timme för att åka till och hämta posten och åka och handla lite. Och när man kommer på ICA i Norrköping, så är det inte en ost att välja, utan det är 10-15 sorter. Och det var lite svårt att vänja sig. Man kommer naturligtvis in i det också. Men just det här att komma från ett samhälle där det, åtminstone på 70-80-talet, fanns det väldigt lite varor där. Och så kom man hem till överflödet. Och det var lite svårt att ta till sig. Ja. Jag tänkte på, var det lätt för dig att få jobb när du kom hem på mitten av 90-talet? Nej, men det har inte varit några problem. Nej. Var det Linköping då? Eller var det... Ja, då hade jag flyttat till Linköping. Ja, att jobba på ett sjukhus då med kanske mer så att säga begränsat antal uppgifter jämfört med att vara ute där behoven kunde vara så jättestora. Var det stor skillnad, eller? Ja, det är mycket stor skillnad. Ja. Jag kan tänka mig att man måste improvisera mer och göra mer sånt som man inte är tvärsäker på när man är i en missionstjänst. Ja, så är det. Och sen har man hela ansvar för helheten. Ja. Jag har ju ingen läkare att rådfråga. Nej, jag på Radio Call kan prata med en läkare som bor 70 mil bort. Men annars är ju jag ansvarig för hela sjukvården. Och här i Sverige, i Linköping, där är man ju en del av ett lag. Ja. Och det kan vara skönt det också. Vi spelade in den här intervjun första dagen på 2016. Men visst är det så att du var ute i Biharro några veckor under 2015? Ja, min kollega Anna-Maria Persson och jag åkte ut oktober 2014 och kom hem i januari 2015. Så vi var ute 3 månader. Ja, visst. Blir det någon mer resa? Det vet bara Herren. Ja, men det här avtalet eller överenskommelsen att åka ut och hjälpa till, den kvarstår väl fortfarande? Så att behovet finns väl fortfarande? Ja, det stämmer. Det stämmer. Ja. Är din hälsa tillräckligt bra för att tillåta det om det skulle bli möjlighet? Jag hoppas det. Mm. Vad har du för intressen förutom att du så att säga är missionär och
jobbat inom sjukvård och allt detta. Har du några saker som du kan ägna dig åt nu när du bor i Sverige och inte kunde på samma sätt förut? Jag tycker om att vara ute i naturen. Promenera. Jag kan inte springa så mycket nu för tiden, men långpromenader och hålla på med växter och så. Och läsa. Tycker om böcker. Mm. Och så nu har jag ju fått ett nytt intresse också. Jag säljer brickor av afrikanska tyger. Och det tar en hel del tid. Det är jätteroligt. Ja, trevligt. Ja. Mm. Jag var med på en träff nyligen där du visade upp de här. Så att det var väldigt imponerande att se att man kan göra sådana saker av tyger. Det var intressant att se. Mm. Ja, det är ju inte jag som tillverkar, men jag klipper till tyger och skickar till en fabrik i Småland som tillverkar den. Och de pengar du får in, de går inte för att dryga ut din pension, utan de går till Afrika, eller? Ja, hela vinsten går till mödravård och barnavård i Biharro. Och det är ju det här en del av millenniemålen att få ner barnadödligheten, den här under five. Ja. Ja. Om någon av lyssnarna skulle vilja köpa sådana här brickor för att ha och stödja arbetet, de kan söka upp din telefon i telefonkatalogen då, eller? Eller hur får man tag i de här brickorna? Ja, det är att ta kontakt med mig. Ja. Personligen, ja. Eva-Lena Pettersson, Norrköping. På Silverringen så heter en gata, ett poetiskt namn. Ja. Finns det något bibelord som har poppat upp i ditt liv många gånger när du har arbetat och levt som du tycker du återkommer till? Eller någon tanke i Bibeln eller i kristna livet? Ska vi avrunda med att du berättar om det? Ja, det är det. Dels är det missionsbefallningen. Den har ju varit väldigt viktig för mig. Gå ut i hela världen och predika evangelium för allt skapat eller för alla folk och döpande dem i Faderns och Sonens och den helige Andes namn, lärande dem att hålla allt vad jag befallt. Ungefär så. Ja, ja, det har varit viktigt. Och sen glädje neder i Herren alltid. Det flipper vi ut 4, ja. Det är ett fantastiskt bibelord. Och sen är det ett ord i Johannes evangelium. Men det kommer inte jag ihåg. Ungefär. Nej. Ja, det spelar ingen roll. Gör er inga bekymmer. Det är det 14 kapitlet, ja, i Jesu avskeds tal. Ja. Tro på Gud, tro också på mig. Ungefär så. Mm. Det var oerhört viktiga ord för mig. Ja. Eva-Lena, tack för att jag fick prata med dig. Åh, vad intressant att höra lite grann om det här. Ditt liv och ditt arbete och att du har saker du tycker är roligt att göra. Ja. Lycka till i fortsättningen. Tack för det. Torkel Selin sjunger Du är mina händer. Jag gick en gång för länge sedan en gammal vältrampad stig. Den ledde mig till ett bönehus i skogens dunkla ljus. På väggen satt den ännu kvar, ett minne från ungdomsdag. Skulpturen utav vår frälsare, jag hörde ord som sa: Du är mina händer, och över jordens länder ska du bära fram en hälsning från mig. Ja, det är ljud nu sänder, och vart du dig än vänder, ja, nära finns för att leda dig.
jag stod, min blick på Herren var fäst. Men inga händer som sträcktes ut, nej, inget som förut. På väggen på min söndagsskolas bönhus, där satt Kristus. Men under de år som gått hade han tappat sina händer och sina fötter. Tidens tand, regn och vind hade gjort sitt. Jag blev stående framför och han talade till mig. Han sa, jag har inga händer. Du är mina händer. Han sa, jag har inga fötter, men du ska gå för mig. Och jag kände, det var till mig han sa det här. Och mitt var ansvaret. Skap om frid och ljus från nu till evig tid. Att bära budskap om frid och ljus från nu till evig tid. Det passar bra i andakten att läsa Jesu ord i Matteus 25 om det som ligger i framtiden, domens dag. Då skall konungen säga till dem som står på hans högra sida: kom, ni min faders välsignade, och ta i besittning det rike som stått färdigt åt er från världens begynnelse. Ty jag var hungrig, och ni gav mig att äta. Jag var törstig, och ni gav mig att dricka. Jag var främling och ni tog emot mig. Jag var naken och ni klädde mig. Jag var sjuk och ni besökte mig. Jag var i fängelse och ni kom till mig. Då skall de rättfärdiga svara honom: Herre, när såg vi dig hungrig och gav dig att äta? Eller törstig och gav dig att dricka? Och när såg vi dig vara främling och tog emot dig, eller naken och klädde dig? Och när såg vi dig sjuk eller i fängelse och kom till dig? Då ska konungen svara dem: sannerligen säger jag er, allt vad ni har gjort för en av dessa mina minsta bröder, det har ni gjort mot mig. Bibeln lär tydligt att enbart goda gärningar leder inte in i Guds rike och ger inte frälsning. Det är bara hans, Jesu, stora gärning på korset, och vi får ta emot den i tro. Men vi ska göra gott. Och det har ofta berört mig när jag hört människor som Evelina Pettersson berättat: ja, visserligen mitt arbete var att vara sjuksköterska och barnmorska, men det var självklart att på söndagarna och helgerna så hjälpte jag till och berättade om Jesus i olika kyrkor. Att ha tron levande och att tjäna med sina händer, det är ett sant kristet liv. Låt oss bedja. Tack för ett nytt år du har gett oss, Herre. Hjälp oss att inte ha en massa ursäkter för att göra någonting nu och idag. Hjälp oss att göra det vi kan, Herre. Var med varje lyssnare.
Amen. Tack för att du har lyssnat. Vi avslutar med sången Stor är din trofasthet. Solistkvartetten sjunger för oss. Vi hörs igen om du vill nästa vecka. Kraft för